Serieledande Örgryte kom till Söderstadion och Bayern fans sa ifrån. Vi är klubbens hjärta. Ronny Hellström, Sveriges bästa målvakt genom tiden, sa att det var bra. Ja, det var bra spelet till och från i första halvlek, fast det tog slut ungefär vid straffområdets gräns. Här är Jens Gustafsson fick på högerkanten för dagen mot Walter Thomas. Mycket spelskicklig back i Örgryte. Det var mycket kämpa och det var kamp om varje millimeter på planen. Och här är en situation där Bakircioglu river åt sig bollen, vänder mycket fint, spelar in i straffområdet till Jens Gustafsson som manglas av två utförsvarare. Ska det vara straff? Det tycker Jens Gustafsson, det tycker 8366. Ja, i alla fall alla Hammarby gör det på Söderstaden, men domaren friar. Hammarby tryckte på en aning, där är Eskelinen, rot ut och far, men Eskelinen får bollen ganska långt utanför. Här kommer Thomas, teknisk back, blir av med bollen, men Örgryte har ett självsäkert passningsspel, teknik, vågar sig på att hitta på saker. Här är Albeck och Lasse Eriksson som får bollen till hörna. 0-0 efter första halvlek, här går in i andra halvlek som hade mer spets över händelserna, framförallt från Hammarby sida. Christer Först var framgångsrik i stort hela matchen. Och där kommer Eskelin och nickar i ribban. Och här ska ju Hasse Bergin slå in bollen, där ska Bakircioglu göra det. Men ingen får bollen över mållinjen och det ligger lite i vad Roffe Zetterlund sa före matchen. Det är omöjligt att få bollen i nät. Vad sägs om den här situationen? Där har Ulrike tur. Frederik hittar bollen så småningom. Ganska mycket Hammarby. Eskelinen på mittfältet, hårt jobbande. Ut till Jens Gustafsson, direktspel till Bakircioglu strax efter den här chansen vi såg alldeles nu. Så här då, skjut Kennedy, skjut! Och han skjuter, men det vet sig. Tätt utanför. Men han gjorde en bra match, talangen, fast det fattas någonting. Fick han göra ett mål, Kennedy, så kanske allt bara skulle komma med en gång. Morgan Nilsson, spelskicklig back i Örgryte. Örgryte som vågar hitta på saker och ting. Och här är de tur också, Johan Andersson spelar till nyinkomne Erik Johansson. Och här vill ju Örgryte ha straff. Det är Mikael Andersson, Hasse Eskilsson, som manglar sin Örgryte-spelare där. Jag tror domen gjorde det igen. Här då, Patrik Andersson, nyinkommen, får bollen i mål, men det är blåst av sig. Och det är nog korrekt domslut det också. Hammarby trycker på väldigt mycket mot slutet. Filip Bergman har kommit in och Andreas Bild har kommit in. Och det är en fin bakåtning, fast man har inte någon skjuts på boll. Och här är hörna i matchens slutskede först. Och där Patrik Andersson är i ribba. Och det är trångt och det är mycket folk där in. Och det är bra Patrik Andersson att få iväg nicken, fast han får träff lite högt. Här ska vi se målvaktsspel som vi ska titta lite extra på. Vi kan se hur Lasse Eriksson räddar Lasse Kohns skott på ett alldeles briljant sätt. Jag tycker Lasse Eriksson fortfarande är en av Sveriges bästa målvakter. Jag tror inte Hammarby hade legat där Hammarby ligger och Lasse hade fått stå hela tiden. Örgryte hade reserven Freddy Roth i mål. Thomas Perstedt var sjuk och Roth var lite osäker till och från. Men i alla fall dominerade hans straffområde. 0-0 alltså mellan serieledande Örgryte och Hammarby på Söderstadion.